I arkivet idag så hittar vi ett klipp från det klassiska programmet Lilla Sportspegeln. Från 1985. Jo, då har det blivit dags här i Lilla Sportspegeln att säga välkommen till Evelina. Du är 9 år och från Sundbyberg. Och det blir dags för dig att tävla, inte sant? Jo. Jo. Jo, då säger jag så här. Varsågod, dags för första tennisbollen. Vilket hål kommer du att kasta den i? Det stora. Det stora, vilken gamla. Varsågod och sätt fort. Då ökar den lite. Ja. Jo, titta vad fint. Då har du en lilla sportspegeln ryggsäck. Då blir det spännande nu, för nu är det andra bollen. Vet du vad, försök om du inte står och pillar så där, det ser så tråkigt ut i bild. Andra bollen, vilken satsar du på nu? Är det stora, tar jag igen. Stora igen. Ja, titta, då har du 2 stycken lilla sportspegeln ryggsäckar. Det var väl roligt att där. Så. Ja, mina små barn, då har det blivit dags igen för att titta vad de små krabaterna Tom och Jerry har för sig när de utövar besinningslöst våld på varann. Läskigt, nästan så läskigt så att man hade skitit på sig om man inte var så förstoppad. Då har det blivit dags för idolträffen. En av våra tittare har fått chansen att småprata med Patrik Sjöberg. Evelina, om du... Titta här. Du är min idol. Vad roligt, kul. Vill du ha en sig? Tål du? Vad heter du? Du har inte... Har du eld på dig? Hos jag... Jo, Evelina, du dansar också. Vad dansar du? Jag dansar rytmisk gymnastik med flagga. Med flagga, ja. Då säger jag plats på scen för Evelina. Varsågod och dansa. Ska jag börja direkt? Ja. Ja, vad bra! Jag var inte riktigt klar. Nej, okej, försök klart. Mm. Ska jag börja från början eller ska jag ta därifrån som jag... Du kan ta därifrån där du var. Okej. Okay. Mm. Det är kort om tid där. Så... Ja, det var nästan klar där. Vad bra! Tack Evelina, jättefint! Ja, lilla sportspegeln är slut för veckan. Vi ses nästa måndag och då kommer en liten gullig tjej som heter Kajsa Bergqvist hit. Tack ska ni ha, hej! Vilka fantastiska bilder det där är, Christer. Mm. Berätta, hur gjorde du för att prata med barnen på det här genialiska sättet? Jo, jag har ju alltid haft den förmågan att prata med barn som om de vore vuxna. Har du någon kontakt med till exempel Evelina idag? Ja, det händer ju att hon fortfarande skickar teckningar hem till Christer Ulfbåge, det händer. Och sig mellan Christer, ja. Fy fan, ja. Det gav Evelina. Ja, Evelina, du får... Minnenas television är slut, ja, för ikväll. Ja. Nästa vecka så tar vi och tittar på 80-talsklassiken som jag vet att du också tittade, ja, på, Christer, visst, när du var ung. Ja. Jag pratar om Varuhuset. Jag älskar dig, Ylva, fast du är en gammal knarkhora. Jag älskar dig, Rickard, fast du är jättefet. Ja. Och har en abnorm relation med din mamma. Ja, det har jag. Hej. Hej. Jag tänker lägga ner kärken. Ja, jag... Nej, det kan du ju inte göra. Hur ska det gå för oss då? Men då kan ju jag börja hora igen.
Ja, det kan du göra. Och så kan jag vara hennes manager och hallick. Och så. Ja, det låter bra. Jag bokar gärna en tid för mig och pelikanen. Ja, vad bra. Då kan ju du ha samlag med båda. Jag har längtat efter horeriet. Ja, en trekant. Här har du lite host så att du blir varm. Tack.